Startlinjen rullar, klart för start, dagens första lopp. Vi lämnar över till dagens referent, Timmy Lundegård. Ja, men stort tack för det, Svensson. Och god lunch allihopa. Det är dags att inleda V4-spelet denna torsdag. Vi gör det med ett lopp över distansen, 2620 meter. Nio hästar med cirka 100 meter kvar till start. Startbilen är den axar och de är iväg. Två Junosund, tre Kyrkeby Sali. Denna duo drar undan från fyra Atlantico. Det är tre Kyrkeby Sali som är på väg till täten. Ger då ryggen till invändige två Junosund. Hängandes första biten, sex Flies Popcorn. Invändigt läge, tredje inner, ett bergsäker VF. Första stjärna spår blir för fyra Atlantico. Ger ryggen till nio Felix SH. Fjärde inner, sju Wreck-It Ralph, där i andra spår längre bak hittas fem Samino Jons. Ut i tredje spår, fyra Atlantico. Hängandes via svängen, sex Flies Popcorn. Vi kommer upp till 500 meter, halvvarvet klockas. Gör detta till en 16. 16 tempo med tre Kyrkebys Ali, fortsatt främst på utsidan, ett bergsäker VF. Som leder tåget via andra spår, ryggen till fyra Atlantico som andra ytter. Tredje ytter, nio Felix SH. Invändigt finns två Junosund i ledarryggen, tredje inner sju Wreck-It Ralph. Längre bak i fältet där följer fem Samino Jonsson, fjärde ytter, femte ytter, åtta Ekolod, avslutade gör sex Flies Popcorn, hittas som fjärde inner. Tre Kyrkeby Sali tar emot ett bergsäker VF som trycker till på utsidan när vi kommer upp till 1000 meter. Kommer till 1000 meters markeringen på 1.17,1. Ett bergsäker VF tar över ledningen, lämnar då fyra Atlantico som först läst i andra spår. Andra ytter, nio Felix SH, ledarryggen till tre Kyrkebys Ali. Tredje inner, två Junosund. Fjärde inner, sju Wreck-It Ralph, där följer invändigt sex Flies Popcorn. Tredje ytter, fem Samino Jons. Avslutar i andra spår som fjärde ytter, det gör åtta Ekolod. Ett bergsäker VF har alldeles strax det varvet kvar till mål. Fortsatt på utsidan, fyra Atlantico. Nio Felix SH kvar som andra ytter. Invändigt läge, tre Kyrkebys Ali. Följer invändigt gör även två Junosund som tredje inner, fjärde inner, sju Wreck-It Ralph. Där i andra spår, fem Samino Jons som tredje ytter, fjärde ytter, åtta Ekolod. Avslutar med varvet kvar, det gör sex Flies Popcorn invändigt. Målgångsvarvet kvar när vi har 900 meter kvar till linjen. Fortsätter ett bergsäker VF som har hand om kommandot snett på utsidan, fyra Atlantico. Utan lucka invändigt, tre Kyrkeby Sali som hänger med kloss i ledaryggen. I tredje spår laddar nu fem Samino Jons. Får med sig duon 6 Flies Popcorn, 8 Ekolod. Fortsatt ett bergsäker VF i ledningen. Här kommer 5 Samino Jons som laddar via spåren. Faller tillbaka, det gör 4 Atlantico. Kloss i ledaryggen, 3 Kyrkebys Ali. Det är ett bergsäker VF. Här kommer 5 Samino Jons. Laddar, det gör 8 Ekolod som nu kommer via spåren. Invändigt utan lucka, 3 Kyrkebys Ali in i slutsvängen. Ett bergsäker VF kvar på utsidan, 5 Samino Jons. Invändigt utan lucka, 3 Kyrkebys Ali. Där som andra ytter följer 8 Ekolod. Invändigt utan lucka, även 2 Junosund. Ett bergsäker VF hästrat rundan från 5 Samino Jons. Vi närmar oss upploppsrakan, det är ett bergsäker VF. 5 Samino Jons på utsidan, här kommer 8 Ekolod, längre ut 6 Flies Popcorn. In på upploppsrakan, ett bergsäker VF, mitt i banan 8 Ekolod. Lucka kommer för 3 Kyrkeby Sali. Ett bergsäker VF, står av runda sista biten. Ett bergsäker VF!